Hej, hej och vän, hej det video och idag tänkte jag köra ett nytt spel här. Kom ut idag, F1 2021, jävligt exalterad för detta vis. Jag körde F1 2020 innan, jag gjorde inga videospel för jag sör typ. Men jag tänkte göra att vi kör storyn. Och sen samtidigt så tänker jag att vi kör en 2PK-kurier, men det blir, eller en single-PK-kurier. Men det blir en annan gång. Nu kör vi, tänkte jag köra att vi börjar i alla fall med Breaking Point. För jag är jävligt taggad på den. Så, jag körde 13, det kommer inte dra. Köpte Deluxe då, men för jag vill ha det så fort som möjligt. Vad är detta då? Great for newcomers. Offers a balance of experience that is recommended for players comfortable with using fewer assists. Ja, jag menar riktigt, vi kan väl köra den här, men, eller, ska vi köra normal? För jag är inte bra på detta, ska jag säga. Vi kör normal, jag är inte bra på detta. Okej, AlphaTauri, Aston Martin, eller Alfa Romeo, Haas, eller Williams. Nej, jag menar riktigt, jag tänkte köra AlphaTauri, för de är ju med i trailern och så. För Aston Martin, det är ändå Lance Stroll, så att det är liksom beginners racing point. Och här är ändå att man börjar som racing point, så blir man Aston Martin. Så är det inte någon annanstans. Men då är det ju gamla livering dock. Men ska vi köra Aston Martin? Det är nog nytt liksom. Vi kör Aston Martin. Kan jag visa mina testing, så det här är det jag kör med. Ni vet. Ifall vi kör samma. Just det, jag har inte testat detta. Surface type, realistic. Ja. Jag kör ganska mycket assisted, men jag undrar bara vad de är för inställning, ifall de kör typ. För jag brukar köra 70, men då brukar jag ju vinna. Så ja, 80 tror jag skulle vara bra för mig. Men nu är det F2 season finale. Jag kör med ratt också. Logitech G29. Okej, man är Aiden då. Nej, jag får inställningar på. Fan. Okej. Okay. Lite technical difficulties där. Okej, okay. Detta är lite. Jaha, det är blue flag. Jag tänkte så här bara. Lite lätt kanske. Jag menar, detta är inte helt och hållet mina inställningar. Men vad gör jag? Han är gärna. Jag kör inte jättelegit heller. Så att det är. Jag är inte den snällaste på banan, kan man säga. Ganska aggressiv. Men jag vet inte hur långt de här videon ska bli. Jag tänker, jag bara spelar så får vi se. Se hur långa videon blir. Jag vet inte hur detta är dock med svårighetsgraden. Jag är inte helt säker på det. För jag verkar som jag kan köra förbi den här ganska lätt. Så, vi får se, jag körde ju normal där. Men det var ju lättast också. Ja, det där var ju. Nej, jag får höja det. Men jag är inte den bästa heller. Nej, jag får nog ta höja den. Men
Ja, men Chris, vem är det som leder? De slängde in mig här, ja. Så jag är Jackson. Jackson. Ja, men jag, under cutscenen sen kommer jag inte prata så mycket. För att jag vill alltså se själv. Sladd. För jag vill se själv liksom. 4 av 6. Inte många laps. Okej, de här ser alltså, det är, ja, jag får höja det alltså. Jag hoppas inte ni blir jättelösta för GP2. Eller ja, F2. Ja, tanken är att de ska vinna. Ja, då i alla fall komma högt upp. Men jag vet inte hur det är, ifall det är såhär, ja, kommer du tvåa så blir det ingen retry. Utan då får du ta det liksom. Jag hoppas det är så. För jag menar, det blir ju faktiskt vad de bara, ja, nu får du köra om för du inte kom. Det kom inte där vi tänkte att det skulle komma. Ja, det här var ju, ja, jag får höja inställningen. Till typ. Ja, den i mitten. För detta var ju ganska lätt. Jag brukar alltid glömma att jag är snabbt såhär. Men då. Jag kommer nog också vara ganska tyst. Jag vet inte hur mycket jag ska skriva bort. Ifall jag ska skriva bort typ hela racet. Eller... inte hela, men för det kan ju bli lite tråkigt att bara se mig köra liksom. Oj, oj, oj. Ja, ja. Ja, det är lite som det är här va. Nu behöver vi inte klanka ner på mig va. Jag använder kanske lite fusk här där, men. Ja, nice. Ja, det här blir en googad och skip. Ja, ni behöver inte klaga på mig för mycket, alltså jag använder lite fusk här där. Jag har det där så jag kan spola tillbaka när jag krockar typ. Men ja, det är så tråkigt när man krockar alltså. Kan jag ju kanske ta bort det typ till career mode eller något. Final lap. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om F1 2021. Ifall ni är taggade och så. Jag är jävligt taggad på storyn i alla fall. Den är ju 6 timmar lång typ, så att den är kanske inte det längsta, men det är ju inte bara ett större spel liksom. Det är fortfarande career mode och multiplayer. Så får ni gärna kommentera vad ni tycker jag ska... Ja, ni får gärna likea då. Jag kommer göra serien liksom. Oavsett för ingen kollar, för jag vill köra spelet liksom. Men ja, det är... Jag leder med 13 sekunder, så jag får ju höja det direkt. Jag höjer det till nästa race. Jag vet inte heller hur långa jag ska göra videorna, för jag kommer inte riktigt kunna hålla det 10 minuter. Det kommer inte hända. Men jag ska ju försöka hålla det bra. Jag funderade på att köra så att jag kör... kör jag bara tills jag inte kör. Alltså, ja. För jag menar, jag kommer inte bara köra detta race den här videon, det kan jag ju lova. För ja, F2 där jag leder stort är inte roligt. Men jag tänker nog att... ja, jag tänkte också att så här, man kör typ... Att jag kör typ... ja, vad fan ska man säga? Hela... Åh jävlar, vad jag slår. Man kör hela... Vad heter det? Att jag bara kör... Ja, tills jag inte kör då. Och så säger jag hejdå då, och så typ skippar jag. Så det blir en lång video som delar upp, så blir det så här bara att jag säger inte hejdå och slutar videon. Men nu vann vi. Showing you...
Ja, jag vet hur victory grejen är. Det var nytt. And here he is, the man of the moment, Aiden Jackson. An amazing race and a fantastic win for this incredible driver. Indeed. After this, I guarantee that Jackson will be the hot topic in more than a few upcoming F1 team meetings. The future's definitely bright for this young driver. Jag såg att man fick en liten wink där av han. Det är ganska trevligt. Okej, nu är det då Australian Grand Prix. Having won the Formula 2 Driver Championship, Aiden Jackson has now secured a seat in Formula 1 and is preparing to take his first steps into the world of the most prestigious motorsport series. Aston Martin, Australia. Några månader senare, så nu ska vi se här. Aiden, now you've made the leap to Formula 1, no surprise to anyone who's been watching your career. How does it feel to be on the verge of getting behind the wheel for your first race? To be honest with you, Will, it hasn't really quite sunk in yet. The team has given me a fantastic opportunity. It's a once in a lifetime, a dream come true. So, to answer your question, I feel like a little kid. I look around and I'm surrounded by my heroes, you know? I've even had to pinch myself a couple of times. So, yeah, it can be a bit overwhelming. But out on the track, the speed, the noise, even the smell, it's all the same. I just hope my driving is too. And what about Casper Ackermann? Are you intimidated at all having such a seasoned and experienced driver as your first teammate in Formula One? How's that relationship coming along? I've always looked up to Casper as someone to aspire to. Growing up as a kid, his pictures all over my bedroom walls, you know? The dream was always to be Casper. But as it turns out, I'll be racing alongside Casper. Which is good enough for me. I get to learn from the best. Besides, every legend has to start somewhere, right? Aiden, just wondering if we can get your reaction to the obvious comparisons that are being made between you and another F1 driver. Much like you, he made the transition from F2 to F1 last season. What do you say to the press here, and to your fans, who are calling you the new Devon Butler? The new Devon Butler. I'm alright with that. Does that mean we can lose the old one? You come over well. They like you. I don't know what you were worried about. Thanks. You know, everything's going to be fine out there today. I just know it. Just do what you did in F2. Easy. Thanks, Brian. I won't let you down. Come on, Aiden. You've got this. Så där. Nu kan jag köra med kontrollen. Det är väldigt spännande. Får se här. News. A new season is upcoming. Oh, detta kommer inte jag läsa. Ringer? Decline. Hello? Aiden, are you in your room? Oh, hey Brian. Yeah, I'm in my room. Good. Well, have a look around. I hope you like it. Should be everything you need in there. News feeds, social media. It's hooked up to the lot. Just do me a favor, eh? Go on. Make sure you check your emails. I think there's a message in there for you. Oh, right. Thanks, Brian. Take a breather, do what you need to do, and I'll see you before the race. Nice one. Okej. Så vi har detta.
sorry news. Det kan man väl läsa här. Jag ringer där igen. Hello? Hello, love. How's it going? All right, Ma. Yeah, it's going all right. Just getting ready. I saw your interview. And? You need a haircut. All right. Well, thanks, I guess. But aside from that, you were great. I'm so proud of you, Aiden. I know, Ma. Thanks. I wish I could be out there with you. This is everything you've worked towards. Yeah, I know, but you'll be at the next one. Just do what you do, and everything will be great. Thanks, Ma. And remember, mirror, signal, maneuver. And always stick to the speed limit. Great advice. I'm all over it. I know you are, love. I'll speak to you later. Good luck. Bye. Okej, här är social media. Kan man väl se här då? F1 big fan. Can't wait to see what Aiden Jackson can do in F1. Demi Butler. I'm sure he's be great and it's always good to have another Brit in the mix. Although he is racing with the big boys now. Demi Butler är väl han elaken. Som var med i F1 2019. När man körde karriär där så var det ju lite större också. Detta kommer jag inte komma ihåg att läsa. Är vad han är riktig. Is it too early to call this for Mercedes? Jag har e-mail. Så här. Hey Aiden, the title says it's already. It's... Say it all. The title says, I haven't. Really pleased to have you with us, but then you know what's... But then you know that already. Okej, så de tycker det är trevligt att vi är med. Så trevligt. Brian hette han. Brian hette han teamledaren, eller vad ska jag säga. Principal kanske. Här är Jeff, han är med överallt. Sen... måste kolla bara så jag kan höja. Går inte att ändra. Flashbacks. Nej, jag ska casha. Nej, standard. Casha jag inte. Borde hitta Call History Rewards. Men detta är... Ja, det är med. Cinematics. Så det är... Men... hur höjer jag inte sig igen? Det måste gå och höja så jag ska. Ja, jag får se. Det verkar som att videon blir ganska lång nu så att... ja, vi får helt enkelt... Ja, säga hejdå nu så ses vi i nästa video. Hejdå!